Ekdal, Elisabeth Emily Josefine Ekdal. Jag, Elisabeth Emily Josefine Ekdal. Tage Dig, Olof Henrik Edvard Bergelius. Tage Dig, Olof Henrik Edvard Bergelius. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och i nöd. Att älska dig i nöd. Maschinen, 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 Maschinen,
andas är en död som över 4000 år andas. Nu gör jag mörkt i hans. Vad ser du? Mormor Isak och sen är jag omgivare. Den ena utanför den andra. Man säger att det vimlar och rådnar med andra spöken. Själar och gener. Änglar och jävlar. Nej, slipper du inte.